Polisen i nordvästra Skåne har gått ut med en varning om en man som i flera tillfällen försökt närma sig barn, locka med saker och även efterfrågat sex mot betalning. Polisen har nu gått ut med de här två bilderna på mannen och söker efter tips från allmänheten om någon har information vem han är. Inget barn har blivit fysiskt skadat ännu, men hittills har incidenter kommit till polisens kännedom i tre olika kommuner i nordvästra Skåne. Vid en av händelserna som ska ha inträffat i Helsingborg är en flicka på cirka 7 år som blivit kontaktad av en man som vill att hon ska följa med honom. Polisen uppmanar nu på deras hemsida till föräldrar i området att prata extra med sina barn om vikten att inte följa med främlingar samtidigt som de aktivt letar efter mannen. Har du någon information eller känner igen den här mannen på bilden? Ring då 114 14 och tipsa polisen.